Den fackliga rörelsen i Sverige har alltid kämpat för rättvisa. Men vi måste tillsammans fortsätta jobba för att definiera vad rättvisa är. För att kunna påverka idag och imorgon. Klimatpåverkan och miljöförstöring är ett hot mot mänskliga rättigheter och mot vår hälsa. Vårdförbundet är en fair union. Det betyder för oss att vi jobbar för ett samhälle som är ekologiskt, ekonomiskt och socialt hållbart. Men vad betyder det mer exakt? Vi har alltid jobbat för att utveckla vården och våra medlemmars villkor och löner. Vi arbetar för allas lika värde och för jämställdhet. Att vi bildades och finns idag är faktiskt en jämställdhetsrörelse i sig. Genom att vara medlem i Vårdförbundet blir du en del i den rörelsen. Både hälsa och arbetsvillkor ska förbättras, nationellt och globalt. Och vi verkar för ett hållbart yrkesliv med arbetsmiljö, arbetstid och villkor som ger möjlighet till återhämtning och utveckling. Vi engagerar oss internationellt och på så sätt kan vi stödja facklig utveckling över hela världen. Det är viktigt att vi lever som vi lär. Därför använder vi företag som har kollektivavtal och tar miljömässig och etisk hänsyn när vi gör inköp. När vi behöver resa väljer vi tåg framför flyg. Och måste vi flyga så klimatkompenserar vi. Vi gör aktivt etiska val när vi placerar våra ekonomiska tillgångar. Genom att tydliggöra vad en fair union är för oss skapar vi större möjligheter för ett systematiskt arbete där vi är med och skapar en bättre värld. Vårdförbundet, en fair union.